Än så länge ser vi ingen kraftig påverkan av coronapandemin i Skellefteå kommuns verksamheter. Gymnasiet och Vux har kommit igång ordentligt med distans- och fjärrundervisning och här vill jag verkligen ge alla elever och alla lärare en eloge för att man har förändrat verksamheten på det här sättet. Gymnasiet förbereder också för att kunna ta emot treorna ifall det blir ett nationellt beslut på det. För övrigt har vi en normal sjukfrånvaro fortfarande och de flesta verksamheter i kommunerna fungerar på ett normalt sätt. Med undantag för att vi nu har besöksförbud på våra äldreboenden och att våra anläggningar också har anpassat sig till de här nya riktlinjerna för allmänna och offentliga sammankomster där man får ta emot, där vi får besökare på max upp till 50 personer. Norralunds huvudbyggnad kommer att vara stängd till sista april, dock inte andra verksamheter på området. Läget kan försämras och det är vi fullt medvetna om, så därför håller vi också planera för eventuella förändringar på sikt. Och just nu har jag med mig kommunens säkerhetschef Patrik Nilsson som leder kommunens operativa stabsgrupp och som också är föredragande i min ledningsgrupp i de här tillfällena. Och du är ju i högsta grad involverad i allt det som händer kring corona just nu och planerar för nya scenarion. Och vad innebär det här exakt? Vi gör någonting som kallas omfallsplanering, vilket innebär att vi tar höjd för en eventuell framtida händelseutveckling. Och varför är det viktigt att göra just en sån här omfallsplanering? Ja, just nu hanterar vi en händelse, men vi måste även vara förberedda för vad som eventuellt kan komma framöver. Och naturligtvis kan vi inte gå in allt för mycket i detalj på de här planerna ser ut. Vi planerar för ett antal olika scenarier. Men kan du ge exempel på något scenario som vi planerar för? Ja, ett kan ju till exempel vara om vi får stora personalbortfall. Och då gäller det att vi kan hantera det på ett bra sätt. Ett omfall kan till exempel vara, vad gör vi om vi får 40% personalbortfall? Då i en sån här omfallsplanering då tittar man på, vad är målbilden i ett sådant scenario? Det kan till exempel vara att vi måste upprätthålla den samhällsviktiga verksamheten som vi bedriver i kommunen. Sen kollar man på indikatorer. Hur vet vi att vi börjar närma oss det här läget? Och då kan man kolla till exempel på sjuktalen, alltså sjukfrånvaron. Sen går man också igenom vilka åtgärder vidtar vi. Vilka åtgärder kan vi vidta nu och vilka åtgärder vidtar vi när vi hamnar i det här läget. Och man kollar också på vilka konsekvenser ett sånt här scenario kan få och vilka resurser som behöver tillföras. Och sammantaget blir det här ett bra beslutsunderlag för stabsledningen helt enkelt. Om vi då är invånare i Skellefteå, om man är invånare, kan man känna sig trygga med vår planering? Vad tycker du? Jag tycker att vi har ett jättestort engagemang bland våra medarbetare i staben. Och alla drar åt samma håll i det här. Så jag tycker att vi har en god beredskap. Vi håller på med de här omfallsplanerna och tänker steget längre så att säga. Vi har också ett löpande samarbete med regionen och med Länsstyrelsen. Vad tänker du kring det? Jag tycker att det är ett jätteviktigt samarbete. Samverkan och samordning i de här frågorna är av yttersta betydelse. Tack Patrik. Jag tänker att vi kommer att få anledning till att återkomma i de här frågorna. Tack. Ett tänkbart scenario som Patrik beskrev är just att många medarbetare kan tvingas stanna hemma på grund av sjukdom. Därför går vi nu också ut och söker människor som vill jobba i vår verksamhet om det här behovet skulle uppstå. Och för dig som har de funderingarna så vill jag verkligen varmt rekommendera detta. Just nu ser vi väldigt många goda exempel i samhället på människor som vill hjälpa till. En sak som vi kommer att fokusera på i kommunen och även i regionen under de här kommande veckorna är just den här utmaningen med skyddsmaterial. Och just nu pågår det i Skellefteå väldigt många goda initiativ i det här. Bland annat så håller just nu Solkraft och våra dagliga verksamheter på att tillverka ansiktsvisir med hjälp av OH-blad. Och vi har också ett spännande samarbete mellan T2 College och Skellefteå Makerspace som också håller på att tillverka ansiktsvisir med hjälp av bland annat 3D-printning. Till sist en påminnelse om varför vi gör alla dessa insatser just nu. Det är ju för att skydda de äldre och skydda de svaga grupperna. Och till dig som är över 70 år så vill jag verkligen trycka på att undvika nära kontakter och folksamlingar, till exempel ute i affärer. Till dig som vill besöka någon som är över 70 år så vill jag att du ska tänka efter en gång till. Avstå från att besöka äldre om det inte är absolut nödvändigt och känner du dig sjuk så ska du absolut inte göra det där besöket.
Kom ihåg nu att det råder besöksförbud på våra vård- och omsorgsboenden och till dess att vi ses nästa gång. Kom ihåg att hålla avståndet och tvätta händerna.